Välkommen till den här presentationen som handlar om den industriella revolutionen. En av de händelser eller förändringsprocesser i historien som jag anser hör till de absolut viktigaste. I den här delen ska vi titta på orsakerna till industriella revolutionen, varför den inträffade och lite om hur den utvecklades. Och sen i en framtida presentation så kommer vi att titta på vad följderna blev av industrialiseringen. Vad var den industriella revolutionen för något? Var inträffade den någonstans och när inträffade den? Ja, om man ska förklara vad industrialisering innebär, så enkelt uttryckt så handlar det om en förändring i hur man producerar saker och ting. Innan industrialisering inträffar så använde man framförallt muskelkraft för att producera saker och ting. Muskelkraft från djur eller från människor. Industrialisering innebär att man går ifrån att använda muskelkraft till att istället använda mekanisk kraft för att producera saker och ting. Det här för med sig en massa andra saker också, som att man organiserar produktionen annorlunda, man bygger fabriker och så, snarare än att man tillverkar saker och ting i hemmen och så som var vanligare tidigare. Var sker det här någonstans? Jo, i Storbritannien, och det sätter igång det här under andra hälften av 1700-talet. Det här är en ganska lång process. Det börjar i Storbritannien i andra hälften av 1700-talet, men industrialiseringen i Storbritannien fortsätter under hela 1800-talet och så sprider den sig också över Europa och över andra delar av världen, och på sätt och vis så fortsätter industrialiseringen än idag, eftersom det finns områden som inte är industrialiserade men som försöker industrialisera sig. Så man kan ju fundera på om det är rimligt att kalla det här för en revolution när det är en så långsam gradvis process, men det brukar kallas så i historieskrivningen, förmodligen för att man vill betona hur viktigt det här faktiskt var. Varför skedde industrialiseringen då? Vad var orsakerna till det? Ja, vi kan ju börja med att titta på vad det var för personer som var inblandade i det hela. Viktigt är det att säga att det fanns ingen plan bakom industrialiseringen. Det var inte så att människor satt i Storbritannien någon gång av 1750 och sa att nej, nu ska vi ta och industrialisera. Utan det här att vi kallar det för industrialisering, det kan vi göra i efterhand. När vi ser vad en väldig massa olika människor höll på med som tillsammans ledde fram till industrialiseringen. De människor som är aktiva här, det är, å ena sidan kan vi tala om individer, och då är det uppfinnare och individuella företagare. Till exempel har vi Alfred Nobel här då, en känd svensk uppfinnare och företagare från slutet av 1800-talet, som med sina uppfinningar och sitt företagande bidrog till industrialiseringen. Det fanns också naturligtvis grupper av människor. Vi kan ta om företag, alltså större företag som har en företagsledning som har intresse av mer industrialisering. Vi kan också ta om regeringar, för staterna spelar en viktig roll i att driva på industrialiseringen. Varför vill de här personerna och grupperna av personerna ha industrialisering då? Ja, en grundläggande drivkraft är vinstintresset. Man kan tjäna pengar om man producerar mer saker, och det driver många av aktörerna att sätta igång och försöka effektivisera produktionen, tjäna mer pengar. För många av de uppfinnare som är inblandade så spelar också utvecklingsoptimismen en roll. Och det här är ett arv från upplysningstiden på 1700-talet. Den här beundran för det mänskliga förnuftet, och med det kommer en föreställning om att ingenting är omöjligt. Och om vi bara använder det mänskliga förnuftet på rätt sätt
kanske genom att utveckla nya tekniska maskiner som gör att man inte behöver arbeta i jordbruket för hand längre och gör att saker och ting går snabbare och lättare och underlättar människors liv, så kommer allting i samhället bli bättre. Vi kommer få bättre och bättre liv. I och med att vi producerar mer så kommer folk tjäna mer och mer pengar. Folk kommer bli rikare och rikare. Ja, det kommer bli bättre helt enkelt. Den tanken ligger i bakgrunden för många av uppfinnarna bakom industrialiseringen. Ytterligare en faktor som spelar in är konkurrens. Alltså att de olika företagarna, de tävlar med varandra om att sälja saker och ting. Och ja, där ligger ju vinstintresset i grunden förstås. Men här kan det också handla om att man faktiskt måste hänga med i svängarna. Om någon sätter igång och börjar industrialisera sin verksamhet, och så kan den börja konkurrera ut de andra. Och då gäller det att hänga med och också industrialisera sig. Annars blir man utkonkurrerad. Och det här är någonting som också påverkar staterna. Deras tänkande runt det här. När Storbritannien börjar industrialisera. Då vill andra länder hänga med. För annars är de rädda att Storbritannien kommer att ta över och dominera totalt. Så det här är drivkrafter bakom industrialiseringen, men sen behövs det ju lite mer. Man kan ju vilja industrialisera hur mycket som helst, men har man inte förutsättningarna för en industrialisering, då går det inte. Så vad behövs för att man ska kunna industrialiseras? Ja, ett antal olika saker behövs. För det första så behövs själva idéerna och tekniken. Idéer om att utveckla produktionen och tekniska maskiner som kan gå in och börja användas för att producera saker och ting. Dessutom behöver man kapital, alltså pengar som finns då i en lättillgänglig form så att man kan göra investeringar. Kostar mycket pengar att utveckla mekaniska apparater och så. Någonstans ifrån behöver man få de pengarna. Kanske är det en väldigt rik person som satsar på det. Men om man inte är väldigt rik och ändå vill satsa på det, gäller det att kunna få pengarna på något annat sätt. Och förhoppningsvis kunna betala tillbaka så småningom. Det behövs råvaror också. Dels behövs material. Om vi till exempel ska starta en klädindustri. Ja, kläder gjorda av tyg. Tyg gjort av garn som oftast gjort av bomull eller ylle eller så. Så vi behöver råvaror för själva materialet. Och bomull eller ylle eller någonting annat. Men till de här maskinerna som ska sköta produktionen så behövs också bränsle. Och här ser vi ju på bilden det viktigaste bränslet i den tidiga industrialiseringen, alltså kol. Sen behövs det arbetskraft. Även om man har maskiner som ska producera nya varor så behövs det folk som sköter maskinerna, och det behövs folk som tar fram råvarorna åt den, så arbetskraften kommer man inte ifrån. Det behövs. Med allt det här så kan man sätta igång en industri, men det räcker inte riktigt. Man behöver också några som kan köpa varorna. Och det kallar jag här en marknad. Alltså människor som har pengar och behov eller intresse av att köpa de varor man producerar. Annars finns det ingen större poäng med att producera dem förstås. Dessutom så behövs transporter. Om man har allt det andra så kan man producera varorna och det finns folk som kan köpa dem. Men man måste ju ha transporter både för att transportera råvarorna till fabrikerna där de ska göras om till industriprodukter. Men också för att transportera de färdiga varorna till marknaden då, till människorna som ska köpa det. Annars tjänar man nog inte så mycket pengar på det här. Så alla de här sakerna behövs. Och då kan vi ställa oss frågan, hur såg det ut i Storbritannien vid den här tiden? Hade de de här förutsättningarna? Kanske inte är så förvånande att svaret är ja, det hade de.
Hur såg det ut då i Storbritannien? Jo, för det första hade Storbritannien en handelstradition. En av de stora europeiska handelsländerna. De hade alltså en tradition av att jobba med konkurrens mellan olika handelsmän. Där handelsmännen hela tiden försökte bli effektivare, bygga bättre fartyg som kunde ta mer last, kunde undvika att sjunka i stormar och sånt. Det fanns också en erfarenhet av att det behövdes ofta statligt stöd för att få det här att fungera. Staterna gick ofta in och understödde företagen i handelsverksamheten och så. Gav skydd till exempel mot pirater och annat. Storbritannien hade också en relativ tankefrihet. Här har vi upplysningen som ligger i bakgrunden. Storbritannien var ju heller inte någon enväldig monarki som till exempel Frankrike var vid samma tid. Där man, ifall man sa någonting som kungen eller kyrkan tyckte var tveksamt, då kunde man bli satt i fängelse eller straffad på något annat sätt för det. Storbritannien förekom inte sånt i de flesta fall, och därför så, ja, man kunde uttrycka såna här nya tankar lättare i alla fall än i till exempel Frankrike. Storbritannien hade också utvecklat ett bankväsende och ett aktiebolagssystem. Det här var ingenting som britterna hade kommit på själva, utan bankväsendet hade de tagit från Italien där det utvecklades redan under medeltiden. Och aktiebolagssystemet kom från början från Nederländerna. Banker sköta pengar och göra det lättare att handla. Men det innebar också att man kunde ta lån från banker, och där får man ju då just kapital för att kunna investera i ny företagsverksamhet. Aktiebolag var ett sätt att minska riskerna. Det här hade holländarna utvecklat under 1500-1600-talen när de skickade iväg fartyg till Indien för att hämta kryddor. Det var väldigt riskabelt ifall det här fartyget sjönk eller blev överfallet av pirater på vägen. Och då kom de på det här med att köpmännen, de köpte andelar, alltså aktier, i ett fartyg. Så delade de på riskerna och skickade iväg flera fartyg som flera tillsammans hade investerat i. Och då gjorde det att några av de här fartygen gick under på vägen, och då förlorade man lite pengar på det, men man blev inte totalt ruinerad. Och några fartyg lyckades komma tillbaka och gick med vinst, och då gick det ihop. Så det var ett sätt som gjorde det säkrare för handelsmännen att satsa pengar i sådana här lite riskabla saker. Och det här går naturligtvis också att använda när man industrialiserar och sätter igång nya fabriksverksamheter. Storbritannien hade ett kolonialimperium. Den här kartan, de rödfärgade områdena, är det brittiska imperiet som det såg ut. Och ja, varför är det här viktigt då? Jo, det innebar dels för att hålla ihop det här stora imperiet hade de en handelsflotta. Där har vi transporterna som behövs. Men från sitt stora imperium så fick de också råvaror. Framförallt bomull för textilindustrin, där USA i början var viktigt, de amerikanska kolonierna. När de gjorde uppror i slutet av 1700-talet så gick britterna till att plantera bomull i Indien istället och använde det då som råvaruproducent för sina textilfabriker. Dessutom kommer arbetskraft från kolonierna. Dels har vi slavarbetet på de här bomullsplantagerna förstås. Billig arbetskraft. Men vi har också i Storbritannien, där man just genom det här konkurrenstänkandet, effektivitetstänkandet, så förbättras, effektiviseras jordbruket väldigt mycket under andra hälften av 1700-talet i Storbritannien. Och det här gör att väldigt många av dem som tidigare arbetade just som bönder inom jordbruket, de behövs inte längre där, så de blir arbetslösa. Och vart 17 ska de ta vägen för att få jobb? Jo, de flyttar in till städerna, till då de nya fabrikerna, och blir arbetskraft i fabrikerna och gruvorna och annat. Slutligen så bränslet, det
allt om viktiga kolet fanns faktiskt och finns fortfarande för den i Storbritannien i marken. Att britterna upptäcker att de har stenkol, det är egentligen en slump. De håller på med gruvdrift och så ibland så var det gasläckor i gruvor och det kunde bli bränder och då upptäckte man att delar av liksom bergväggarna i gruvorna brann efteråt. Och på så sätt upptäckte man stenkol och kom på att man kunde använda det då som bränsle. Så det här är lite grann en geografisk, geologisk slump att Storbritannien har stora fyndigheter av stenkol som de kan använda. Det här kan jämföras med Kina som tidigare var i närheten av att industrialiseras. De hade de flesta av de här sakerna utom just stenkolet. Vilket gjorde att de inte hade några... Ja, de kunde inte för industrialiseras, inte vid den tiden i alla fall. Idag vet vi att Kina har stenkolsfyndigheter, men de låg så pass djupt så det stötte de inte på av en slump. Utan idag när Kina gräver efter stenkol så vet de att de vill ha stenkol och gräver fram det. Från Storbritannien så sprider sig sedan industrin över Europa. Det här är ett resultat av konkurrens. De brittiska företagen konkurrerar med varandra om marknader i Europa och sälja varor till folk. Och då börjar de också bygga upp industrier, järnvägar i olika europeiska områden för att underlätta sin egen handel. Men det här gör också att de europeiska länderna kan börja ta efter. Och de andra europeiska staterna, de satsar ju på att komma ikapp. De är rädda att den brittiska industrin ska slå ut deras handel totalt, så de börjar också satsa massa pengar på att understödja fabriksverksamhet och industri. På den här kartan kan vi se hur det ser ut då, omkring år 1850. Där vi har då de brittiska områdena, Storbritannien självt förstås, men också då klassiska handelsområden, marknader för brittisk handel. Det är Portugal, men även Belgien, Nederländerna som England alltid handlat mycket med. Men vi kan se också att Storbritanniens konkurrenter är på gång. Vi har den tyska staten Preussen som är igång och har börjat industrialisera här i då både östra och västra Tyskland. Vi har också Frankrike som har börjat lite försiktigt runt Paris. Och vi har också de norditalienska staterna som är igång vid den här tiden. Industrialiseringen sprider sig också över världen. Kommer att påverka hela världen på olika sätt. När vi pratar om industrialiserade områden utanför Europa vid den här tiden så är det framförallt två stycken länder som man brukar tänka på. Det är USA och Japan. Och varför är just de två då med i det här? Jo, det handlar om att både USA och Japan, de har statsorganisationer som är starka nog att inte bli totalt utslagna och övertagna av Storbritannien, utan de kan hänga med och också satsa pengar på att industrialiseras. Så vi kan konstatera här att har man en fungerande stat som är stark nog att kunna investera pengar i företagsverksamhet, då kan man industrialiseras. Det här händer så småningom i större delen av Europa, men även just i USA och Japan, för där hamnar inte de här staterna i någon beroendeposition till Storbritannien, utan de kan klara sig själva. Men alla de områden i världen som inte har tillräckligt starka stater, tillräckligt konkurrenskraftiga stater, de hamnar då snarare i ett beroendeförhållande till de industrialiserade länderna. Först Storbritannien, sedan någon av de andra, till exempel USA eller Frankrike. Och det här kan vi se i Sydamerika. Vi kan se det i det som sen blir europeiska kolonier i Afrika och i Asien. Att de helt enkelt får producera råvaror som skeppas ut till industriländerna för att hålla igång de redan industrialiserade ländernas produktion.
under 1800-talet så vidareutvecklas industrin. En faktor här är den redan omtalade konkurrensen, att de olika företagen och länderna hela tiden konkurrerar med varandra och satsar på att effektivisera sin produktion. Men det här blir också en slags naturlig del i hur industrin funkar. Det uppstår nämligen i den industriella organisationen så kallade flaskhalsar, man brukar prata om inom ekonomin, och de här tvingar mer eller mindre fram en vidareutveckling för att man ska kunna hänga med. Som exempel på det här så tar jag just den brittiska textilindustrin som var den första industrin som uppkom i slutet av 1700-talet. Någon hade en uppfinning och utvecklade en spinnmaskin. Och det här var ju väldigt bra för textilindustrin, därför att spinnmaskinen gör att man då kan spinna bomull eller ylle till garn i väldigt stor mängd. Problemet är att för att garnet ska gå att använda så måste det vävas till tyg. Och det här blir då jättejobbigt för alla vävare som ska försöka hänga med. De klarar inte av att väva allt garn till tyg. Då blir det en flaskhals här. Produceras alldeles för mycket garn i förhållande till hur mycket vävarna kan hinna väva till tyg. Lösningen blir förstås att utveckla en vävmaskin som kan väva garnet till tyg. Jättebra. Problemet är att nu kommer en ny flaskhals då, för tyg i all ära, men tyg behöver ju sys om till kläder. För att man ska kunna sälja färdiga produkter. Och nu sitter då alla sömmare och sömmerskor och försöker sy upp det här för hand. Det blir en ny flaskhals. Massor av tyg produceras, men inte så mycket av det kan göras till kläder. Vad blir lösningen? Jo, förstås en symaskin som man börjar använda. Och på det här sättet så är det alltså en del av produktionskedjan industrialiseras, mekaniseras. Och det tvingar fram att man börjar leta efter uppfinningar för att effektivisera de andra delarna av produktionskedjan. Under 1800-talet så utvecklas också de olika sätten att alstra energi, kraft för de här apparaterna. I början så är det ångkraft som är det helt dominerande, det är det man använder för att få maskinerna att funka. Men under 1800-talet så kommer andra uppfinningar som så småningom tar över, för de är effektivare än ångkraften. Och där har vi förbränningsmotorn som leder till att bilar börjar produceras i slutet av 1800-talet. Men vi har naturligtvis också elektricitet som kommer också i slutet av 1800-talet. Jag ska försöka sammanfatta lite här nu orsakerna till att det blir en industrialisering. Jag tänkte göra det utifrån några begrepp. Vi kan tala om, när vi förklarar historiska händelser, kan vi prata om att det finns aktörer, personer och grupper av personer som får saker och ting att hända. Och det har vi ju här. Alltså, vi har enskilda uppfinnare och företagare, som Alfred Nobel här till exempel, som med sina idéer sätter igång ny verksamhet. Vi har företagsledningar som också är intresserade av att tjäna mer pengar och satsa mer på industri. Och så har vi statsledningarna, regeringarna, som ser det här också som ett viktigt led i konkurrensen mellan varandra. För att hänga med så behöver man helt enkelt industrialiseras. Men sen kan vi tala om strukturer då, alltså förutsättningar. Där har vi dels upplysningstraditionen med idéer och utvecklingsoptimismen. Där vi satsar mer, bygger fler och fler maskiner, så kommer allting bli bättre och bättre. Vi kommer tjäna mer och mer pengar. Vi har
Kolonialimperierna, det brittiska imperiet är det viktigaste här förstås, men det är någonting som ger Europa ett övertag gentemot resten av världen. De har en massa marknader, en massa råvaror att hämta, billig arbetskraft genom slavarbete eller så småningom då kolonialbefolkningar som tvingas arbeta för imperiemaktens räkning. Och naturligtvis handelsflottor som de kan använda, där den brittiska är den största och viktigaste. Vi har handelstraditionen, vanan att konkurrera med varandra, försöka effektivisera produktion och handel så mycket som möjligt, och att stater också inblandade i det här och går in och stödjer sina handelsmän och sina företag för att ge dem fördelar mot resten av världen. Vi har bankväsen och aktiebolag som effektiviserar och underlättar och ger en möjlighet att ge ordentligt med investeringar för att våga starta nya verksamheter som kanske skulle vara alltför riskabla annars för de enskilda individerna. Vi har det här att det blev ett effektivare jordbruk. Där kan vi se det vi som en följd av konkurrenstänkandet och upplysningsidén att förbättra och effektivisera saker och ting. Och det effektivare jordbruket leder till mer arbetskraft att använda i industrierna. Och slutligen har vi det där stenkolet som kommer in igen då, som det viktiga bränslet för att sätta igång hela industrialiseringen.